37 eller 38. Antalet salmonella bakterier i ett livsmedelsprov tillväxer exponentiellt och har en fördubblingstid som varierar med temperaturen. Vid en viss temperatur fördubblas antalet bakterier varje timme. Beräkna tillväxthastigheten 30 minuter efter det att antalet bakterier är 1 miljon. Alltså, okej. Okay. Nu ska vi titta. Exponentiellt ser det så här. Y är lika med C multiplicerat med A upphöjt till X. Vi tänker att från början är det C. Alltså från början när Y är lika med 0. Så är det C. Så har vi fördubblas efter en timme. Så har vi A är lika med 2. Ja, om du dividerar båda led med C så får vi att den här är 1, den här är 1. Så har vi Y är lika med C multiplicerat med A upphöjt, nej 2 ska det vara, inte A. 2 upphöjt till X. Men ser, beräkna tillväxthastigheten 30 minuter efter det att antalet bakterier är 1 miljon. Så skulle vi titta tillväxthastigheten Y prim när vi har Y prim är det när vi har 10 upphöjt till 6, nej, förlåt, 30 minuter säger den. 0,5 timme, därför vi pratar om timme så jag löser det med timme. Och 10 upphöjt till 6 stycken bakterier. Det är den som vi letar efter. Så om vi har nu Y är lika med 10 upphöjt till 6 multiplicerat med 2 upphöjt till X. Och då Y prim på den är 10 upphöjt till 6 multiplicerat med ln av 2 multiplicerat med 2 upphöjt till x. Så har vi y prim när det är 0,5 timme. Så har vi 10 upphöjt till 6 multiplicerat med ln av 2 multiplicerat med 2 upphöjt till 0,5. Och jag har räknat det redan. Så om jag kan visa min skärm här. Så har jag gjort så här, ln av 2 multiplicerat med 2 upphöjt till 0,5 så fick jag den. Och sen multiplicerat med 10 upphöjt till 6, alltså 1 miljon. Så fick jag 980 000. 980 258 bakterier per timme. Vill man ha den för minut då, så dividerar vi den med, dividerar vi med den med 60. Så får vi 16 337 bakterier per minut. Det var 0,6 och det var 38 där.